har ett jubileum, ett ettårsjubileum, sen vi startade verksamheten här förra hösten. Och jag erinnar mig så var det inte så länge sedan ni hittade någon försvunnen här i trakten. Vi har avslutat lyckligt med ett sök förra veckan, ja. Hur många medlemmar har ni? Vi har i Sörmland 876, tror jag. Men hur de är fördelade på respektive tätort, det har vi inget svar på. Hur ofta träffas ni? Så fort det är ett sök. Och så försöker vi har öppet hus i vår lokal på Nubaksgatan varannan onsdag. Och där försöker vi träffas så många vi kan. Kan du säga hur många sök du har varit det senaste året eller åren? Jag har varit med på runt 40-45 sök. Det är ganska många. Det är många. Och hur faller de flesta ut, kan du säga det? De flesta gör vi inga fynd på. Så det är folk som är försvunna helt enkelt tills vidare? Ja. Men det är ju väldigt bra att ni finns. Ja, det tycker jag. Vi gör skillnad. Det är ett väldigt stöd för de anhöriga. Och vilken roll har ni i det här när Missing People träffas idag? Ja, alltså vi är ju glada att få sponsra med lite kaffe idag. Så att det är det vi kör på idag. Och serverar och sådär. Ja. Och upplåter lokal. Ja, precis. Det är också. Ja. Det är ju en god gärning, får jag lov att säga. Ja, precis. Det är ju ingenting vi brukar göra, men nu det kändes som en bra grej. Ja. Jaha, och är du med själv i Missing People? Nej, det är jag faktiskt inte. Men det är kanske någonting man ska fundera på, faktiskt. Ja, absolut. Ju fler, desto bättre. Ja, men eller hur? Jag håller med. Tack för att du ställde upp. Ja, tack själv.